Hej och välkomna till Nyfiken på Line Gordon, vice forskningschef på Stockholm Resilience Center, vårat, liksom så här, ett av våra internationellt kända forskningscenter kring hållbar utveckling och global hållbar utveckling kan man säga. Välkommen Line. Tack så mycket. Jag ska bli jättespännande. Jag är väldigt nyfiken på dig. Det låter bra. Det ska bli kul. Ja, och en av de sakerna är, vad är din drivkraft som gör att du vill ägna dina dagar åt att jobba med hållbar utveckling? Ja, men vi lever ju liksom på en planet som vi har förändrat otroligt kraftigt. När jag säger vi människor, vi har påverkat ekosystemen på den här planeten otroligt dramatiskt. Och vi har påverkat klimatet också otroligt dramatiskt. Och det här gör ju att mycket av de saker som vi på något sätt har för givet att ekosystemen ska kunna fortsätta att generera, som vi gillar. Allt från vackra korallrev dit vi kan åka för turism till att pollinering faktiskt fungerar för våra grödor. Vi brukar ofta prata om ekosystemtjänster, alltså den nyttan som naturen gör för oss människor. Det håller på att minska och vi riskerar att förlora väldigt mycket av de här värdena. Trots att vi förstår inte riktigt innan när det håller på att minska i värde helt enkelt. Och det tycker jag är väldigt sorgligt, både för vårt samhälle, för vår samhällsekonomi. Om inte de här ekosystemtjänsterna fortsätter att fungera så riskerar det att bli både stora kostnader för oss. Men även att vi liksom behöver en bra natur för att må bra. Så att det är väl liksom en av drivkraften, att förstå hur kan vi sköta om våra ekosystem på ett bättre sätt så att vi verkligen kan bevara de här ekosystemtjänsterna i framtiden. Men vad är det i det här? Alltså det där är ju viktiga, djupt allvarliga frågor. Men du har någonstans har du tagit tag och vill bara jobba med de här frågorna. Vad gjorde att just du valde just det ämnet? För det här är ju inte, det är inte så glädjetårar varje dag om man säger. Nej, men det är en bra fråga faktiskt. Alltså jag vet egentligen inte riktigt när jag exakt hur det kom sig, men jag tror jag var utbytesstudent ett år i Australien när jag gick på gymnasiet. Och under den tiden så fick jag ju uppleva andra typer av natursystem som jag inte hade sett förut. Öknen mitt inne i Australien, jag fick se korallrevet, jag fick se de här regnskogarna som finns där, den enorma diversiteten av olika natursystem. Och det var också en period som var väldigt speciell i mitt liv, att man var på en annan plats och inte hade samma sociala nätverk runt sig och sådär. Och då tror jag faktiskt att de här naturupplevelserna satt sig väldigt djupt inom mig. Sen var det också väldigt spännande, för jag bodde då i en liten stad i norra Queensland. Där finns det mycket just sådana här regnskogar. Och de var otroligt vackra. Men den här staden som jag bodde i, det var en gammal avverkningsstad. Alltså de flesta som bodde där hade levt på att avverka regnskogen. Och nu hade det kommit stopp för den typen av timmerproduktion. Vilket ledde till massiv arbetslöshet, enorma sociala problem och så. Och plötsligt så möttes jag både den här enorma respekten och fascinationen av naturen och de sociala frågor och dimensioner som ofta kan ibland hamna på konflikt. Och det där gjorde att jag också tyckte att det var spännande att försöka förstå vad är de sociala drivkrafterna som gör att vi förändrar naturen. Och hur kan vi liksom förbättra så att vi människor både har ett bra liv och bevarar de naturvärden som är viktiga för oss. Så på något sätt så tror jag att jag gick därifrån att bara gilla naturen till att förstå att här krävs det ett system, en systemsyn där vi förstår både människor och natur och hur vi fungerar tillsammans. Spännande. Nu är vi på smakat på Stockholm. Ja. Nu pratar vi om mat. Mm. Och då är vi klart, du själv, är jag ju nyfiken på din koppling mellan å ena sidan maten och din insikt när du var i den här skoghuggarstan, timmerhuggarstan. Och vad är kopplingen där? Nej, men alltså mat är otroligt viktigt, det vet vi ju alla. Alla som är här är intresserade av mat. Samtidigt som har sättet som vi producerar mat på globalt har lett till en rad olika förändringar på naturen som gör att vi, som har lett till konsekvenser som vi inte vill ha. Övergödning av
sjöar och vattendrag, överutnyttjande av vattenresurser och floder som torkar ut för att man bevattnar för mycket, etc. etc. Så där har vi ju den här konflikten liksom i ett nötskal. Vi måste ha mat, men vi behöver bevara naturen. Så hur gör vi det på ett bra sätt? Och då gick jag just in på, i början av min forskarbana, så gick jag in på det här med hur använder vi vattenresurser så att vattnet räcker till både ökad matproduktion, för vi vet att vi behöver öka matproduktionen till en växande global befolkning. Men hur kan vi göra det utan att det blir sådana enorma konsekvenser på natursystemen? Så hur får vi ihop liksom de dimensionerna? Så det var liksom introduktionen till matfrågan, kan man väl säga, att jag kom in på den. Och då var det ju från ett perspektiv som är ganska produktionsorienterat. Vi vet att vi har en växande befolkning, vi vet att där befolkningen växer mest är ofta de mest fattiga områdena i världen. Och i de här områdena är det ofta så att de sammanfaller där man har vattenbrist. Så hur kan man då få upp skördar men utan att det blir sådana enorma konsekvenser? Och det var väl liksom där som matintresset startade. Men egentligen från en mer så här produktion, hur producerar vi bättre håll? Så, jag vet inte, men, ja. För jag tror sen, och det där är ju en fråga som är jätteviktig fortfarande. Men sen var det för några år sedan som jag fick en ny sån här insikt som jag också kände var väldigt viktig. Och det var att om vi tittar globalt idag så är det faktiskt fler människor som lider av problem relaterade till övervikt än undernäring. Så att de här att vi äter för mycket och vi äter fel sorts mat har egentligen nästan gått om i storleksordning, gått upp om den här frågan om undernäring. Och då kände jag också att det där är intressant. Vi behöver ett mycket mer globalt perspektiv på matfrågan där det inte bara gäller den här matsäkerheten och världens fattigaste. Men hur kan vi även i väst och även i våra samhällen ställa om för att äta på ett bättre sätt så att resurserna räcker till fler och att vi mår bättre helt enkelt. Vi kan alltså, du menar vi skulle kunna äta oss mer hälsosamma? Absolut. Och vi skulle kunna äta oss till en hälsosammare klot? Om jag får uttrycka sig så då. Absolut, och det är det som är så då positivt och spännande. Att, om vi lyckas lösa den där knäckfrågan så är det så kan vi liksom både må bättre, vi kan få planeten att må bättre. Och där, jag tror matfrågan är helt central i att hitta de synergieffekterna mellan hälsa och hållbarhet helt enkelt. Men så när du tittar på det här då, hälsan är en aspekt. Ja. Och då tänker jag, vi hade några här som jobbade igår, som jobbade med sopköket som jobbar med matsvinn. Ja. Är det också, när han drog siffrorna hur många miljarder ton mat vi kastar, ja. Är det i ditt perspektiv, är det också en relevant liksom, faktor vi måste jobba med och bli effektivare? Absolut, vi måste ju jobba liksom hela den här kedjan från fält till bord. Ja, och efter blir det ju då om man tittar på matsvinn, inser jag. Så vi måste ju verkligen ha ett helhetsgrepp. Och där är det väl så att ofta i länder, låginkomstländer, där sker det mesta av matsvinnet ute på fälten. Här i liksom storstäder och rikare delen av världen, där sker mycket av matsvinnet just bland konsumenter och efter att vi har handlat varor och så, att vi slänger så mycket. Så att, det är klart att om vi minskar matsvinnet så minskar vi också resursbehovet som behövs för att för att kunna föda oss på ett bra sätt. Så en sån här matmässa eller festival som det här är, den skulle ju också kunna vara en manifestation för ett hållbart samhälle och levnadssätt egentligen. Så det borde vara med i sånt här perspektiv. Ja men absolut, i och med att matfrågan är så himla viktig så bör den ju komma för hållbarhet och hälsa då, så behöver den ju verkligen komma in här. Jag tycker det finns en annan sån här aspekt på det som också handlar om vad som är attraktiv mat att äta. Och om man tittar globalt sett hur inkomstökning påverkar våra matvanor, så ser man att när vi får en bättre inkomst så äter vi mycket mer kött till exempel. Det är en sån, det går upp ganska dramatiskt. Och det vet vi ju idag att så mycket kött som vi äter, det är inte hållbart för planeten. Och det påverkar våra klimatutsläpp och det är också inte så bra för vår hälsa.
Men det är så som vi tänker, det är det som vi, när vi då får råd, vill investera i. Och där känner jag, där har man ett annat, en annan roll som en sån här matfestival kan spela. Och det är ju att visa vad kan vara god, attraktiv mat som inte innehåller så mycket kött. Eller de råvaror då som är negativa för klimat och vår hälsa. Vad är det, och göra det verkligen attraktivt så att det är dit vi vill gå med våra, när vi konsumerar. Hållbarhet, hälsa och njutning kan precis, gå, hand, kan ja, gå hand i hand. Alltså. Ja, just det. Njutning. Och, och fest. Ja, men precis. Att mat faktiskt är ett socialt, det är en social samvaro också. Så det har en otroligt viktig roll för även hur vi, inte bara mår liksom fysiskt utan även socialt, att det kan ha en sån roll. Och då behöver vi kanske inte äta de här råvarorna som är just negativa för vår hälsa och vårt klimat och vår miljö, utan vi kan äta sånt som är positivt och vi kan få minst lika njutning från en sån Så i ditt perspektiv så borde vi egentligen ha fler matfestivaler med så där vi lär oss att liksom äta rätt och njuta av maten, umgås, måltiden, alltså kulturen. Nej, men absolut, det tror jag absolut. Jag tror vi både behöver mer matfestivaler då som sätter fokus på dem, på den riktigt bra maten som kan vara väldigt attraktiv. Sen tror jag att vi behöver en ökad kunskapsdimension, för det är väl också någonting som händer. Vi lever i en allt mer urban värld där fler och fler bor i storstäder och fler flyttar in till storstäder. Vi tappar kopplingen till hur mat faktiskt producerar. Och vi har förlorat ganska mycket kunskap om just hur produceras mat och vad händer i hela förädlingsprocessen fram till den når vårt bord. Vi äter dessutom ute mycket mer. Så där spelar ju också restaurangnäringen en väldigt viktig roll. Så vi konsumerar mer och mer mat utanför hemmen. Så att, och det kan ju också leda till att vi förlorar en del kunskap om hur vi tillagar mat och vilka varor som är viktiga i mat för att få bra mat helt enkelt och god mat. Så jag tror att en matfestival som både visar på vad som är attraktivt, hållbart, hälsosamt men samtidigt också hjälper oss att skapa återfå en del av vår kunskap kring mat vore jättebra. Du brukar prata om något som du kallar gastronomiska landskapet. Mm. Vad menar du med det? Bra fråga. Nej, men det är väldigt mycket. I dagens sätt att producera mat och det som växer mest så handlar det ju ofta om att vi ska få råvaror till ganska låga priser. Råvaror av med höga skördar. Och som är rätt stabila, så man vet att de klarar en varierande klimat och sådär. Och det har gjort att vi faktiskt har minskat diversiteten av de grödor och varianter på grödor som vi äter idag. Och våra jordbrukslandskap blir mer och mer homogena. Jag tror att med ett fokus som ställer mer fokus på vad maten faktiskt smakar och hur den här smaken faktiskt kommer åt riktigt god smak på råvarorna, så krävs det också en lite mer kunskap om de ekologiska systemen bakom. Det kan också göra att vi får mer diversa landskap och får tillbaka en lite mer, får mer värden från landskapen som både då höjer smakkvaliteten och höjer andra mervärden från de här landskapen, till exempel i form av bättre ekosystemtjänster, det jag var inne på i början av samtalet. Så för mig så handlar gastronomiska landskap om hur vi kan förvalta våra landskap så att vi just får ökat mervärde på de varor som produceras där och på de andra resurser som också genereras i de här landskapen. Jag brukar ofta prata om att jag önskar att man kunde se lantbrukare inte bara som producenter av matvaror utan faktiskt som de planetskötare som de är idag. Det är 40% av jordens markyta är någon typ av jordbrukssystem. Så att de som förvaltar de här 40% av vår globala markyta, de är otroligt viktiga för att vår planet ska funka på ett bra sätt. Så de är verkligen våra planetskötare. Och hur kan vi skapa incitament för att de gör det ännu bättre? Alltså jag fick en sån bild i huvudet när du säger det där, och tänker så här, smaka på Stockholm, i framtiden blir det festivalen till stöd för planetskötarna.
Ja, det var ju alltså, fantastiskt. Det är så... Nej, alltså, och det är så vacker tanke att de som brukar jorden är faktiskt de som är en förutsättning för att, eller de har möjlighet att bli planetskötare, att se sig som planetskötare. Och då, men då tänker jag så här, som avslutning nu, att fundera över det. Alltså, hur stor del av jordens befolkning bor nu i urbana, i storstäder, i städer? Har du den siffran? Det borde jag ha i huvudet, men jag tror att det är 60%. Ja, vi är, det är bra bit över 50%. Ja, det är bra bit över 50%. Här är det mycket högre, alltså i Sverige är det ännu högre. Men vi är 70-80%. Ja, det är någonting sånt. Man brukar ofta prata också om att 60... Om man tänker på det som kommer att vara stad om 30 år. Det är ungefär 60% av de framtida städerna är ännu inte byggda. Oj. Vilket är ganska spännande. Mm. För hur kan vi då också just få till de där urbana miljöerna som skapar ännu bättre förutsättningar för... Men du har varit inne på det. Men alltså jag tänker på när det urbana tänkandet, den urbana erfarenheten blir norm. Och det är ju den på väg att bli. Det har ju märkt väldigt tydligt. Hur påverkar det vår, liksom, ökade med vår möjlighet att skapa ett hållbart system? Minskade möjligheten? Ja. Det är väl sånt du funderar en del kring? Ja, men det gör jag absolut. Det är intressant, det kom faktiskt en artikel bara för en vecka sedan i den här vetenskapliga tidskriften Science, som är en av de topptidskrifterna i världen, som just handlade om länkarna mellan stad och jordbruk och matsystem. Och de pekade på att väldigt mycket av det vi vet om städer och matproduktion har handlat om att städer ofta växer på produktiv mark. Och det är det man har fokuserat på, att liksom staden tar över den produktiva marken. Men det finns otroligt mycket mer kring hur vi lever i staden som just påverkar vår förmåga att ställa om till en mer hållbar och hälsosam mat. Det är ju ofta urbana områden som trender sätts väldigt snabbt och kan expandera. Så hur kan vi skapa möjlighet till mer innovation i städer? Men det är en annan sån viktig. Det här att vi konsumerar mer mat utanför våra hem. Så hur spelar då restaurangbranschen in i det, och även de sektorer som möjliggör måltider, alltså färdiglagade måltider eller halvt färdiglagade måltider. Den offentliga sektorn till exempel. De har en ännu större roll. Så på det sättet, där kan man också skapa innovationer på nya sätt. Men jag tror att det är väldigt viktigt att när vi lever så mycket i städer, att vi inte ser oss som frikopplade från naturen. Trots att vi bor i städer så är det de omkringliggande landskapen som producerar den allra mesta av vår mat. Det spelar ingen roll om vi investerar jättemycket i stadsodling. Vi kommer fortfarande vara beroende av att landskapen runt omkring städerna, långt bort ifrån städerna, kan fortsätta producera mat på ett bra sätt. Stadsodling kan fylla jättemånga viktiga behov, att vi skapar också ökad kunskap om matproduktion till exempel. Men just för mängden mat så behöver vi andra landskap, och därför behöver vi också förstå vår länk till de här andra landskapen runt omkring. Och hur vi i urbana områden kan skapa incitament även för folk på landsbygden att just bli planetskötare. Hur kan vi och möjliggöra den utvecklingen, att den är ekonomiskt lönsam och bärkraftig för folk som vill bli planetskötare? Menar du att skulle vi kunna se en situation där urbaniseringen inte är ett problem för en hållbar utveckling? Alltså, skulle vi kunna se att det här kan gå hand i hand? Absolut, absolut. Det är inte så att vi behöver flytta ut befolkningen på landsbygden, röda kmererna lösningen. Nej, det behöver vi inte. Nej, men det är helt övrigt. Vi kan ju skapa mer effektiva transportsystem etc. i staden. Det går att effektivisera väldigt mycket i staden. Men poängen är väl att städer kan aldrig bli hållbara i sig. Vi är beroende av landsbygden. Och vi är beroende av att den funkar på ett bra sätt. Och det måste vi också vara beredda att investera i. Och förstå vårt beroende, så att vi inte tror att vi klarar att lösa allting inom stadens gränser. Det kommer vi aldrig göra. Och då tänker jag att så här, det gastronomiska landskapet som delvis handlar om smak.
saker, vår förhållningssätt till mat, men det där omfattar ju också någon typ av infrastruktur som kan möjliggöra produktion och förmedling av de här varorna, kunskaperna, regelsystem. Alltså det på något vis ingår i någon typ av administrativ gastronomisk landskap som sätter spelregler runt omkring. Ja. Men vi måste ha grossister, vi måste ha transporter, vi måste det ena efter det andra. Det ingår också i den bilden på något sätt då, om det gastronomiska landskapet. Absolut. Jag tror att vi ser ju liksom framväxande på marginal. Det stora systemet har ju väldigt mycket av förenklade kedjor från land till stad med liksom stora dagligvaruhandelskedjor och grossister och så. Men vi börjar också se fler och fler initiativ, lite på marginalen fortfarande, men som också kopplar producenterna mer tydligt till konsumenterna i staden. Allt från sån här bondens marknad till exempel. Eller att man köper kött direkt från en köttbonde som man hör talas om och tycker är bra och man vill uppmuntra. Till att man... Det finns... bananproducenter som har satt så här satellitkameror på sina ekologiska bananodlingar så att konsumenterna ska kunna skanna koden för att se vad är det som händer ute i bananodlingen. För någonstans så kommer vi kommer aldrig kunna lösa allting lokalt, bara äta lokalt. Jag tror inte att det är en rimlig väg framåt, även om vi stöttar de lokala systemen. Utan vi kommer också ha konsumtion från ganska långt landskap långt bortifrån. Men hur kan vi öka förståelsen vad som händer i de landskapen där borta? Och då behöver vi nya metoder. Och där tror jag att vi kommer att se liksom tekniska innovationer kring hur vi kopplar folk på landet till folk i städerna mer tydligt framöver. Så mer innovation. Om jag vill läsa mer om det du håller på med och få kontakt, vad gör man, hur gör man då? Beter man sig då? Jag jobbar ju då på Stockholm Resilience Center, så ni hittar mig där på hemsidan där. Vi har ganska mycket material som är lite mer populärvetenskapligt också. Så gå in på Stockholm Resilience Centers hemsida. Och den är www. Stockholm Resilience. Så Resilience stavar med CE på slutet. Okay. .se tror jag. .se, jag tror att det också är det. Ja, och där kan man söka mer information. Vi har lite så här videoklipp som visar på den senaste forskningen och sådär. Men rätt populärvetenskapligt, så jag hoppas att folk hittar dit. Tack Line, jättespännande samtal. Jag hoppas vi kan fortsätta prata vid ett annat tillfälle. Bra, tack Hans.